Man gör ju så gott man kan, det måste alla göra. Vår nästa prisutdelare känner jag som en fin kamrat och en fantastisk expertkommentator. Det är faktiskt nästan så jag ibland glömmer bort att hon också är en av våra största idrottsstjärnor. Hon har 2 OS-guld, 4 VM-guld, 24 världscupsvinster, har fått Jerringpriset 2 gånger och tilldelats Bragguldet. Och tänker att henne får jag sitta och snacka lite skit med så där i vinterstudiosoffan nästan varenda helg. Det är inte så illa, och det är inte det här heller. Ja, nu finns det bara ett och det är fullt ut. Ja, Pernilla är fräck i starten, går rakt på. 3, 0, 5, 20, kom igen! Öka! Ja! Pernilla Wiberg vinner den alpina kombinationen i OS. Äntligen en medalj till Sverige. Välkommen in, Pernilla Wiberg! Vad härligt att få stå här i Globen igen, för ett fullsatt Globen. Det var faktiskt ett tag sedan. Jag har en liten rolig berättelse härifrån. Året var 1994. Det gick ganska bra för mig då. Jag var liksom på väg upp för karriärstegen. Egentligen. Jag är världens lyckligaste kvinna. Jag är världens lyckligaste man. Vi är mitt lands miljoner andra människor. Och känner att vi älskar. Ja, det var ju ett tag sedan det där. Vem kunde tacka nej till Robban Broberg när han frågade? Och jag tror säkert att han hörde eran varma applåd var han än nu än må befinna sig. Ja, då var jag världens lyckligaste kvinna. Ikväll ska jag göra någon till världens lyckligaste man. André, vi är ju kollegor i Vinterstudion. Du har ojat dig lite grann över alla norska skidframgångar här i vinter. Både på längden och på tvären. Jag kan bara säga en sak, André. Jag är ju till och med gift med en norrman, så ni förstår. Därför är det faktiskt extra roligt att få dela ut priset till årets manliga idrottare. För där har vi i varje fall 3 kategorier där Norge inte riktigt når fram till Sverige. Och det är fotboll, det är orientering och det är boxning. Och den fjärde är längdåkning. De nominerade är Zlatan Ibrahimovic, fotboll. Andra bollen har med sig Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic! Tog sin tredje raka ligatitel med Paris Saint-Germain och blev klubbens mesta målskytt genom tiderna. Störste målgöraren i storklubbens historia. Mottog också sin 10:e guldboll. Det går att beskriva den här känslan, glädjen. Ett stort tack till alla er som har följt mig sedan dag 1. Tack. Badou Jack, boxning. Blev världsmästare i supermellanvikt. Den fjärde svensken någonsin att ta hem en världsmästartitel. Och lyckades även försvara sitt bälte 5 månader senare. And still champion Jonas Leandersson, orientering. Jonas Leandersson är världsmästare. Tog VM-guld i historiens mest jämna sprintfinal. Ja, det är härligt. Det var Jonas och Sveriges första individuella guld på herrsidan på 9 år. Johan Olsson, längdskidor. Johan Olsson trycker på, men ett fint lopp av Johan Olsson. Lyckades på 3 starter i VM plocka hem lika många medaljer. 1 brons, 1 silver och 1 guld på 15 kilometer fristil. Åh, vad härligt att se honom prestera så här. Fantastiskt. Och de 2 som fått flest röster av juryn är... Och vinnaren är... Johan Olsson! Johan Olsson visade än en gång att han verkligen är de stora mästerskapens åkare.
Han kom till hemma-VM i Falun efter en säsong kantad av sjukdomar. Men väl där tog han både ett brons och silver och ett strålande guld. Oj, jag har fortfarande 200 i puls tror jag. Inte för att jag gick upp för trappan där, utan för de här hockeybilderna jag såg så insåg jag att jag sitter vid bordet bredvid tre av mina absolut största idoler. Foppa, Sudden och Lidas. Tre grabbar som verkligen har fått mig att försöka brinna för att bli världsmästare själv någon gång. Och det blev jag ju också. Jag vill speciellt... Ja. Som idrottare får man ju oftast stå och snacka rätt mycket om sig själv och ibland också om hur bra man är, men man har ju människor runt omkring sig som betyder enormt mycket för mig, och det är några som jag speciellt skulle vilja tacka, och först och främst såklart min fru. Utan den uppoffring du gör och det engagemang och kärlek jag får av dig skulle jag aldrig kunna stå här. Jag skulle också vilja tacka mina föräldrar för att de fick mig att inte lägga av den där Dan Ytterhogdal för 25 år sedan när jag var överlägset sist på min första skidhävling. Utan jag fortsatte och hängde i. Jag skulle också vilja tacka min mentala coach Stig Wiklund för att han verkligen fick mig att tro att jag kunde bli världsmästare långt innan jag verkligen blev det. Och så skulle jag slutligen vilja tacka Svenska Skidförbundet också som har gett mig de förutsättningar och de resurser som krävs för att kunna nå ända fram. Tusen tack.